Lektion 1. Bokning av boende. Hej Anna, jag behöver hjälp med att boka boende för min kommande resa. Visst, jag hjälper dig gärna. Vilken plats planerar du att besöka? Jag funderar på att åka till bergen på ett vandringsäventyr. Jag vill ha ett mysigt ställe att bo på. Det låter underbart. Letar du efter ett hotell, en stuga eller kanske en camping? Jag föredrar en stuga. Det skulle vara trevligt att få en rustik upplevelse omgiven av natur. Bra val. Stugor ger ofta en unik atmosfär. Hur många personer kommer att gå med dig? Bara ett par vänner, så det blir en liten grupp. Vi behöver tillräckligt med utrymme för att koppla av efter vandring. Perfekt. Jag rekommenderar att leta efter stugor som har kök. Det är bekvämt att laga mat tillsammans. Det är en bra poäng. Att laga mat i en stuga skulle få upplevelsen att kännas mer hemtrevlig. Känner du till några hemsidor för bokning av stugor? Ja, det finns flera. Webbplatser som Airbnb och Vrbo är specialiserade på semesteruthyrning, inklusive stugor. Jag har hört talas om dem. Tycker du att det är bättre att boka tidigt eller vänta på sista minuten erbjudanden? Det beror på årstid. Om du reser under högtrafik är det klokt att boka tidigt för att säkra de bästa alternativen. Det är vettigt. Jag skulle inte vilja missa en bra stuga. Hur är det med recensioner? Läs alltid recensionerna. De ger insikter från tidigare gäster om renlighet och bekvämligheter. Det är ett användbart råd. Finns det några särskilda bekvämligheter jag bör leta efter i en stuga? Leta efter funktioner som en öppen spis, wifi och utomhusutrymmen. En badtunna kan också vara ett lyxigt tillskott. En badtunna låter inbjudande efter en lång dag av vandring. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Kontrollera också stugans närhet till vandringsleder. Att vara nära naturen gör det lättare att utforska. Bra idé. Jag skulle älska att vakna och bege mig direkt ut på en vandring. Hur är det med avbokningsreglerna? Granska alltid dem innan du bokar. Vissa platser erbjuder flexibel avbokning, medan andra kan ha strängare regler. Jag ska se till att kolla det. Det är viktigt att känna till mina alternativ om planer ändras. Exakt. Det ger dig sinnesfrid när du planerar din resa. Är du exalterad över vandringslederna? Ja. Jag har hört att det finns några fantastiska vyer. Jag kan inte vänta med att utforska området. Du kommer att älska det. Att vandra i bergen kan vara en fantastisk upplevelse. Glöm inte att ta många bilder. Jag kommer inte. Att fånga landskapet är ett måste. Några tips för vandring i fjällen. Bär alltid ordentliga vandringsskor och ha tillräckligt med vatten. Lägg dina kläder i lager för att anpassa sig till växlande väder. Det är bra tips. Jag ska se till att packa därefter. Har du en favoritstig i fjällen? Jag älskar Pinneridje Trail. Den erbjuder fantastisk utsikt och är lämplig för olika kunskapsnivåer. Det låter perfekt. Jag ska kolla upp det. Tack för all hjälp, Anna. Jag känner mig mer förberedd för att planera min resa nu. Jag är exalterad över ditt äventyr och kan inte vänta med att höra allt om det. Lektion 2. Öka din kondition. Hej Anna, jag förstår att det är viktigt att investera i bra skor för din träningsrutin. Absolut. Rätta skor kan göra en enorm skillnad i komfort och prestanda under träningspass. Vilka funktioner ska jag titta efter när jag väljer träningsskor? Tänk först på vilken typ av träning du ska göra. Löparskor ger till exempel ett annat stöd än crosstrainingsskor.
Det är vettigt. Jag tänker köra en blandning av löpning och lite styrketräning. Ska jag skaffa separata skor för varje? Det är en bra idé att ha specialiserade skor för löpning och crossträning. På så sätt får du rätt stöd för varje aktivitet. Vad sägs om dämpning? Hur viktigt är det i träningsskor? Dämpning är avgörande, speciellt för löpning. Det hjälper till att absorbera stötar och skyddar dina leder. Leta efter skor med bra dämpning om du springer ofta. Jag förstår. Jag har också hört talas om vikten av passform. Hur vet jag om en sko sitter som den ska? En korrekt passform betyder att det finns ungefär en tumbredd mellan din längsta tå och skons ände. Din häl ska kännas åtsittande utan att glida. Det låter okomplicerat. Finns det några specifika märken du rekommenderar? Det finns flera välrenommerade märken som Nike, Adidas och New Balance. Det är bäst att prova olika stilar för att se vilken som känns bäst för dig. Jag ska kolla upp dem. Hur är det med träningsskornas livslängd? När ska jag byta ut dem? I allmänhet bör löparskor bytas ut var 300 till 500 mil, beroende på din vikt och löpstil. Tecken på slitage inkluderar minskad dämpning och synliga skador. Det är bra att veta. Jag skulle inte vilja pressa min lycka med slitna skor. Har du några tips för att bryta in nya skor? Ja, börja med att bära dem under korta perioder. Öka gradvis tiden när de formar sig efter dina fötter. Undvik att bära dem för långa löpturer direkt. Det är ett användbart råd. Jag har gjort det misstaget förut och slutade med blåsor. Blåsor kan göra ont. Att bära fuktavledande strumpor kan också hjälpa till att minska friktionen och hålla dina fötter bekväma. Det ska jag ha i åtanke. Vilken annan utrustning tycker du är nödvändig för en träningsrutin? Förutom skor är bra träningskläder viktigt. Leta efter andningsbara, fukttransporterande tyger som tillåter rörelse. Komfort är nyckeln. Jag tycker att rätt kläder kan motivera mig att träna mer. Absolut. Att må bra i din utrustning kan öka ditt självförtroende. Har du satt upp några träningsmål för dig själv? Jag siktar på att köra en 5K om några månader. Jag vill förbättra min uthållighet och övergripande kondition. Det är ett jättebra mål. Att följa en träningsplan kan hjälpa dig att gradvis bygga upp din uthållighet. Jag ska definitivt leta efter en plan. Har du några favoritappar eller resurser för träning? Ja, appar som Strava eller Kaukto 5K kan vara till stor hjälp. De erbjuder strukturerade träningspass och spårar dina framsteg. Jag uppskattar de rekommendationerna. Att följa mina framsteg kommer att hålla mig motiverad. Det är ett bra sätt att se hur långt du har kommit. Dessutom kan du få kontakt med vänner för extra uppmuntran. Lektion 3. Ta hand om husdjur. Hej Anna, ansar du din katt? Ja, jag borstar hennes päls regelbundet för att hålla den frisk och fri från trassel. Det hjälper också till att minska utfall. Det är smart. Jag har hört att skötsel är viktigt, särskilt för långhåriga raser. Vilken typ av borste använder du? Jag använder en snyggare borste. Det är bra för att ta bort lös päls och förhindra mattor. Jag har också en kam till hennes underull. En snyggare borste låter effektivt. Hur ofta borstar du henne? Jag försöker borsta henne minst 2 gånger i veckan. Under fällningssäsongen kanske jag gör det varje dag för att hänga med i pälsen. Det är vettigt. Tycker din katt om att bli putsad? Det gör hon. Först var hon lite tveksam, men nu verkar hon älska uppmärksamheten. Det är en sammanhållande upplevelse för oss. Det är underbart. Gör du något annat för att hålla henne frisk? Ja, regelbundna veterinärkontroller är viktiga.
Jag ser också till att hon har en balanserad kost och mycket färskvatten. Närning är avgörande för husdjur. Vad ger du henne för mat? Jag matar henne högkvalitativt torrfoder för katter och ibland våtfoder som en godbit. Det är viktigt att välja mat som motsvarar hennes näringsbehov. Jag har hört talas om fördelarna med våtfoder. Det kan hjälpa till med hydrering, eller hur? Exakt. Våtfoder innehåller mer fukt, vilket är fördelaktigt, särskilt för katter som inte dricker tillräckligt med vatten. Det är en bra poäng. Jag borde överväga det för mitt eget husdjur. Hur håller du din katt aktiv? Jag leker med henne dagligen med leksaker som fjäderstavar och laserpekare. Det hjälper till att hålla henne fysiskt vältränad och mentalt stimulerad. Det låter som roliga aktiviteter. Låter du henne gå ut överhuvudtaget? Jag låter henne inte ströva fritt utanför. Det är säkrare att hålla henne inomhus, men jag tar henne på promenader med en selé. En selé låter som en bra idé. Det låter henne utforska utan riskerna för utomhusfaror. Ja, hon trivs. Det är ett bra sätt för henne att uppleva omvärlden på ett säkert sätt. Har du funderat på att skaffa ett husdjur? Jag har. Jag funderar på att adoptera en hund. Jag tror att det skulle vara en givande upplevelse, men jag vill se till att jag är redo. Det är spännande. Hundar kräver mycket uppmärksamhet och motion. Har du forskat på olika raser? Ja, jag tittar på raser som är bra för förstagångsägare. Jag vill ha en som är vänlig och anpassningsbar. Det är smart. Tänk på raser som labrador eller golden retriever. De är kända för sin vänliga natur. Det är bra förslag. Jag vill också adoptera från ett härbärge. Det känns bra att ge en hund en andra chans. Det är underbart. Skyddshem har ofta många kärleksfulla husdjur som letar efter hem. Det är ett bra sätt att göra skillnad. Jag håller med. Jag ska snart besöka några lokala härbärgen. Har du några tips till en ny hundägare? Tålamod är nyckeln. Det tar tid för en hund att anpassa sig till ett nytt hem. Konsekvent träning och socialisering är också viktigt. Jag ska ha det i åtanke. Jag vill skapa en positiv miljö för mitt framtida husdjur. Du kommer att göra det bra. Det band du kommer att bilda kommer att vara otroligt givande. Husdjur ger så mycket glädje i våra liv. Lektion 4. Planera ett vandringsäventyr. Hej Anna, jag skulle gärna vilja följa med dig på en vandring någon gång. Det skulle vara jättebra. Att vandra är ett så underbart sätt att njuta av naturen och vara aktiv. Vart vill du åka? Jag har hört talas om en vacker stig nära sjön. Den ska ha fantastisk utsikt. Det låter perfekt. Leder vid sjön erbjuder vanligtvis natursköna panoramabilder. Har du vandrat där förut? Nej, det har jag inte. Jag är exalterad över att utforska nya stigar. Tror du att den passar nybörjare? Ja, absolut. Leden har måttlig svårighet, vilket gör den idealisk för både nybörjare och erfarna vandrare. Det är betryggande. Vad ska jag ta med mig på vår vandring? Det är viktigt att packa lite vatten för att hålla sig hydrerad, tillsammans med snacks som energibarer eller frukt för en boost. Bra idé. Jag ska också se till att ha bekväma skor. Finns det något annat jag bör tänka på? Definitivt. Ta med en liten första hjälpen-kit för eventuella mindre skador. Och glöm inte solskyddsmedel för att skydda din hud från UV-strålar. Jag lägger till det på min lista. Hur är det med kläder? Ska jag klä mig i lager? Ja, att klä sig i lager är klokt. Det låter dig anpassa dig till växlande temperaturer när du vandrar. En lätt jacka är också till hjälp. Det är vettigt. Jag håller också koll på väderprognosen. Vilken tid tycker du att vi ska börja?
Tidig morgon är bäst. Det är svalare och du kommer att ha mer tid att njuta av leden utan att känna dig förhastad. Låter bra. Jag älskar den tidiga morgonstämningen i naturen. Det är lugnt och uppfriskande. Exakt. Dessutom kan du få en glimt av vilda djur som vaknar. Det är en av mina favoritdelar av vandring. Det är spännande. Brukar du vandra med vänner eller solo? Jag trivs med båda. Att vandra med vänner är roligt eftersom du kan dela upplevelsen, men solovandringar kan vara väldigt inåtvända. Jag kan se fördelarna med båda. Jag ser fram emot att dela denna vandring med dig. Har du några favoritställen för vandring? Ja, jag älskar Pinnegrove Trail. Det är lite mer utmanande, men utsikten från toppen är hisnande. Den skulle jag också vilja prova. Hur lång tid brukar det ta att slutföra? Det tar cirka 4 till 5 timmar, beroende på ditt tempo. Det är värt ansträngningen för det fantastiska landskapet på toppen. Det låter som ett äventyr. Jag måste träna lite för det. Har du några tips för träning? Börja med kortare vandringar för att bygga upp din uthållighet. Att inkludera promenader eller löpning i din rutin kan också hjälpa. Jag ska se till att göra det. Jag vill vara väl förberedd för våra vandringar. Vad gillar du mest med att vandra? Jag älskar känslan av prestation när jag når toppen och chansen att koppla av från det dagliga livet. Naturen har en lugnande effekt. Jag håller helt med. Det är ett bra sätt att ladda om. Finns det någon specifik vandringsutrustning du rekommenderar? En bra ryggsäck är avgörande för att du ska kunna bära dina förnödenheter bekvämt. Vandringsstavar kan också ge stabilitet i ojämn terräng. Jag ska titta på dem. Att ha rätt utrustning kan göra en betydande skillnad i vandringsupplevelsen. Absolut. Det förbättrar din komfort och säkerhet på leden. Jag kan inte vänta på vår vandring. Lektion 5. Rekommendationer för romantisk komedi. Hej Anna, jag är ett stort fan av romantiska komedier. Har du några rekommendationer på en bra? Absolut. En av mina favoriter är När Harry träffade Sally. Det är en klassiker som utforskar vänskap och kärlek på ett humoristiskt sätt. Jag har hört talas om den. Vad gör det så speciellt? Dialogen är kvick och relaterbar, plus att kemin mellan huvudrollerna är fantastisk. Det fångar verkligen upp- och nedgångar i relationer. Det låter tilltalande. Jag älskar filmer som känns äkta. Finns det några nyare romantiska komedier du skulle föreslå? Crazy Rich Asians är en förtjusande ny film. Den kombinerar romantik med familjedynamik och kulturella element, vilket gör den uppfriskande. Jag har sett den. Det visuella var fantastiskt och historien var engagerande. Hade du någon favoritkaraktär? Jag gillade verkligen Raquels karaktär. Hennes resa för självupptäckt och att navigera i kulturella skillnader var inspirerande. Jag håller med. Hon var relaterbar och stark. Hur är det med humorn i den filmen? Det är välbalanserat. Humorn kommer från både situationerna och karaktärerna, vilket ger djup till berättelsen. Det är viktigt i en romantisk komedi. Det håller stämningen lätt samtidigt som den är meningsfull. Några andra rekommendationer? IT Proposal i en annan bra film. Sandra Bullock och Ryan Reynolds har fantastisk kemi och de komiska ögonblicken är roliga. Jag älskar deras dynamik. Vad är premissen för den filmen? Den handlar om en kanadensisk chef som övertygar sin assistent att gifta sig med henne för att undvika utvisning. Handlingen leder till oväntade romantiska händelser. Låter underhållande. Tycker du att romantiska komedier skildrar kärlek realistiskt? De överdriver ofta situationer för komisk effekt,
men de fångar essensen av kärlek och relationer, inklusive utmaningarna. Det är en rättvis poäng. Ibland är det skönt att fly in i en mer idealiserad version av kärlek. Hur är det med äldre romantiska komedier? Notting Hill är en vacker film från slutet av 90-talet. Den berättar historien om en bokhandelsägare som blir kär i en berömd skådespelerska. Jag minns den där. Charmen med inställningen och karaktärerna gör den minnesvärd. Vilken är din favoritscen? Scenen där de träffas för första gången är ikonisk. Det är både besvärligt och sött och sätter tonen för deras förhållande. Jag älskar de där stunderna. De tillför äkthet till filmen. Tror du att romantiska komedier förändras med tiden? Ja, definitivt. Många moderna filmer är mer inkluderande och mångfaldiga och speglar ett bredare utbud av kärlekshistorier och upplevelser. Det är en positiv trend. Det är viktigt att filmer representerar olika perspektiv på kärlek. Har du några specifika teman som du gillar? Jag uppskattar berättelser som lyfter fram personlig tillväxt vid sidan av romantik. Det är inspirerande att se karaktärer utvecklas genom hela filmen. Jag håller med. Det gör den romantiska resan mer meningsfull. Finns det några teman som du tycker är mindre tilltalande? Jag är inte ett fan av klichéer, som kärlek vid första ögonkastet utan någon karaktärsutveckling. Det känns orealistiskt och förutsägbart. Det är förståeligt. Jag föredrar berättelser som bygger genuina kopplingar mellan karaktärer. Det ger djup till romantiken. Exakt. En berättelse som utforskar vänskap som förvandlas till kärlek kan vara mycket rörande. Det känns mer autentiskt. Lektion 6. Sysslor och ansvar. Hej Anna, har du tvättat än? Nej, jag har inte kommit till det än. Den ligger fortfarande i korgen och väntar på mig. Jag förstår. Ibland känns det som att sysslorna kan hopa sig. Har du en specifik dag för att tvätta? Jag brukar försöka göra det på helgerna när jag har mer tid. Det är lättare att hantera när jag inte har bråttom. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag tycker ofta att jag tvättar under veckan, men det kan vara kaotiskt. Jag kan tänka mig. Vardagar kan vara hektiska med arbete och annat ansvar. Har du någonsin tänkt på att schemalägga dina sysslor? Jag har. Jag tror att ett städschema kan hjälpa mig att hålla ordning. Vad tycker du fungerar bäst för att hålla koll? Jag tycker att det är bra att använda en planerare eller en app. Du kan ställa in påminnelser för specifika uppgifter, vilket håller dig ansvarig. Det låter praktiskt. Jag ska titta på att använda en app. Vilka andra sysslor brukar du ta tag i på tvättdagen? Jag städar ofta badrummet och dammar av i vardagsrummet. Det känns givande att ha ett städat utrymme efteråt. Det gör det. En ren miljö kan verkligen förbättra ditt humör. Har du några tips för att göra sysslorna roligare? Att lyssna på musik eller poddsändningar medan du städar kan göra det roligare. Det hjälper tiden att gå snabbare. Bra idé. Jag älskar att lyssna på ljudböcker. Jag borde prova det när jag gör sysslor. Hur är det med din tvättrutin? Jag delar upp mina kläder i vita, mörka och ömtåliga. Det förhindrar färger från att blöda och håller allting fräscht. Det är en bra vana. Ibland glömmer jag att sortera mina kläder. Har du någonsin av misstag krympt något? Ja, jag tvättade en tröja en gång av misstag i varmt vatten. Den krympte rejält. Nu kollar jag alltid etiketterna. Lärdomen lärd. Jag ska vara mer försiktig med tvättråd. Några andra tvätttips ni rekommenderar? Att använda sköljmedel kan hjälpa till att hålla dina kläder mjuka och lukta fräscht. Använd bara inte för mycket. Lite räcker långt. Jag kommer ihåg det. Vad brukar du göra med kläder som du inte längre har på dig?
Jag skänker dem till välgörenhet eller ger dem till vänner. Det är ett bra sätt att smutskasta och hjälpa andra på samma gång. Det är en underbar idé. Jag borde börja göra det också. Det känns bra att ge kläder ett andra liv. Absolut. Dessutom hjälper det till att minska avfallet. Har du någonsin provat att organisera Jag din gjorde en garderob? stor städning förra månaden. Jag sorterade allt efter kategori, vilket gjorde det lättare att hitta saker. Det är en bra strategi. Jag brukar ordna efter färg. Det är visuellt tilltalande och gör det enklare att välja outfit. Att organisera efter färg låter bra. Jag kanske provar det nästa gång. Hur ofta går du igenom din garderob? Jag gör en noggrann kontroll varje säsong. Det hjälper mig att bara behålla det jag verkligen bär och älskar. Det är en bra praxis. Jag brukar hålla i kläderna för länge. Jag borde vara mer beslutsam. Det är svårt att släppa taget ibland. Men om du inte har burit något på ett år kan det vara dags att göra av med det. Lektion 7. Shopping för erbjudanden. Hej Anna, det låter perfekt. Tror du att de har några rabatter? Det är definitivt värt att fråga säljaren. Många butiker har pågående kampanjer som inte annonseras. Det är en bra poäng. Ibland kan bara en fråga leda till oväntade besparingar. Har du gjort det förut? Ja, jag har sparat en hel del genom att bara fråga. En gång fick jag 20% rabatt på en tröja bara för att jag frågade om rea. Det är imponerande. Jag känner mig alltid lite jobbig att fråga, men det verkar löna sig. Vad är din strategi när du kontaktar en säljare? Jag brukar börja med en vänlig hälsning och sedan fråga om det finns några aktuella kampanjer. Att vara artig kan räcka långt. Det är ett gediget tillvägagångssätt. Jag ska försöka efterlikna det nästa gång. Vilka typer av varor handlar du vanligtvis för Jag rabatter? letar ofta efter kläder och hemartiklar. Säsongsförsäljning kan erbjuda betydande besparingar på båda. Säsongsförsäljningen är bra. Jag väntar ofta på röjningshändelser. Följer du några specifika butiker för erbjudanden? Jag håller ett öga på mina favoritbutikers hemsidor och sociala medier. De annonserar ofta exklusiva rabatter där. Det är smart. Jag borde börja göra det också. Hur är det med online shopping? Hittar du bra erbjudanden Absolut. där? Många online-återförsäljare erbjuder rabatter för förstagångskunder eller under semesterförsäljning. Jag har märkt det. Använder du några verktyg för att hitta de bästa erbjudandena online? Ja, jag använder webbplatser för prisjämförelser och webbläsartillägg som gör mig uppmärksam på prissänkningar. De kan vara till stor hjälp. De låter användbara. Jag blir ofta överväldigad av val på nätet. Har du några tips för att göra online-shopping enklare? Jag rekommenderar att du gör en lista över vad du behöver innan du surfar. Det hjälper dig att hålla fokus och undvika impulsköp. Det är en bra strategi. Jag har gjort några onödiga inköp tidigare. Har du någonsin lämnat tillbaka något efter shopping? Ja, jag har returnerat varor som inte passade eller som inte motsvarade mina förväntningar. Det är viktigt att känna till returpolicyn i förväg. Det är sant. Att förstå returpolicyn kan spara dig mycket krångel. Vad är din erfarenhet av returer? De flesta av mina erfarenheter har varit positiva, men jag kollar alltid om jag behöver ett kvitto eller om det finns en tidsgräns för returer. Det är klokt. Jag kommer ihåg att kontrollera dessa detaljer. Hur är det med lojalitetsprogram? Tycker du att de är värda det? Lojalitetsprogram kan ge ytterligare rabatter och belöningar över tid. Se bara till att det är en butik du handlar i ofta. Det är ett bra tips. Jag har registrerat mig för några, men jag måste använda den bättre.
Har du något favoritlojalitetsprogram? Jag gillar verkligen programmet i min lokala mataffär. De erbjuder poäng för varje köp, som kan lösas in mot rabatter senare. Det låter fördelaktigt. Jag borde titta på liknande program för platser jag besöker ofta. Använder du någonsin kuponger? Ja, jag söker alltid efter kuponger innan jag handlar. Även små rabatter kan ge stora besparingar. Jag måste börja göra det. Det verkar som att det finns många sätt att spara pengar när du handlar. Absolut. Med lite planering och research kan du få ut det mesta av din shoppingupplevelse. Lektion 8. Politiska reflektioner. Hej Anna, idag står vår nation, efter 8 år under torgerna, på randen till total förändring. Det är ett ganska viktigt ögonblick i vårt politiska landskap. Många människor är sugna på en ny riktning. Absolut. De senaste 8 årens inverkan har varit djupgående. Vad tycker du har varit den mest angelägna frågan? Jag tror att ekonomin har varit ett stort bekymmer. Många familjer brottas med stigande kostnader och stagnerande löner. Det är sant. Ekonomiska utmaningar leder ofta till ökad frustration bland befolkningen. Tycker du att regeringen har gjort tillräckligt för att ta itu med dessa frågor? Många tycker att det inte har det. Det har funnits krav på effektivare politik för att stödja de behövande. Offentliga tjänster har också drabbats av nedskärningar, vilket ökar frustrationen. Det är en komplex situation. Vad tror du att den nya regeringen måste fokusera på först? Jag tycker att investeringar i utbildning och sjukvård borde vara högsta prioritet. Ett starkt utbildningssystem kan stärka framtida generationer. Jag håller med. Sjukvården är avgörande, särskilt efter de utmaningar som pandemin medför. Tillgång till kvalitetsvård är Exakt. avgörande för alla medborgare. Dessutom bör klimatförändringarna prioriteras. Vi behöver en hållbar politik för att skydda vår miljö för kommande generationer. Det är en viktig poäng. Klimatförändringarna påverkar alla, och omedelbara åtgärder är nödvändiga. Vad tror du att individer kan göra för att Individer bidra? kan göra skillnad genom att minska avfallet, stödja lokala företag och förespråka miljövänliga riktlinjer. Varje liten handling räknas. Jag gillar det perspektivet. Det är givande att veta att små förändringar kan leda till betydande effekter. Har du gjort några personliga ändringar nyligen? Ja, jag har börjat använda återanvändbara påsar och minskat min plastanvändning. Det har blivit en vana och jag mår bra av det. Det är fantastiska steg. Jag har försökt använda kollektivtrafiken oftare för att minska mitt koldioxidavtryck. Det är ett fantastiskt initiativ. Kollektivtrafiken är inte bara miljövänlig utan bidrar också till att minska trafikstockningarna. Exakt. Det ger mig också en chans att läsa eller lyssna på poddar under min pendling. På tal om det, har du läst några intressanta böcker på sistone? Jag avslutade nyligen en bok om politisk historia och den gav mig en djupare förståelse för hur vår regering utvecklades. Det låter fascinerande. Politisk historia kan ge värdefulla insikter om aktuella händelser. Vad var det mest överraskande du lärde dig? Jag blev förvånad över att lära mig om de olika rörelserna som format vår demokrati. Det är en påminnelse om hur mycket ansträngning som har lagts ner på att uppnå våra rättigheter. Det är en viktig lärdom. Att förstå vår historia hjälper oss att uppskatta våra nuvarande friheter och ansvar. Definitivt. Det uppmuntrar oss också att vara aktiva deltagare i vår demokrati. Röstning och medborgarengagemang är avgörande. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt för alla att uttrycka sina åsikter och hålla ledare ansvariga. Exakt. Varje röst är viktig, särskilt i tider av förändring. Vi måste se till att våra röster hörs.
Jag ser fram emot att se hur det politiska landskapet utvecklas. Det är en viktig tid för vår nation. Det är det verkligen. Låt oss hoppas på positiva förändringar som gynnar alla i vårt samhälle. Lektion 9. Hitta rätt övning. Hej Anna, vilken typ av träning gillar du mest? Jag gillar en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det håller mina träningspass balanserade och intressanta. Det låter effektivt. Jag fokuserar ofta på konditionsträning, men jag vet att styrketräning också är viktigt. Vilka konditionsaktiviteter föredrar du? Jag tycker om att springa och cykla. De är bra för att bygga uthållighet. Hur är det med dig? Jag älskar att simma. Det är ett träningspass för hela kroppen och lätt för lederna. Dessutom är det uppfriskande under sommaren. Simning är utmärkt. Den riktar sig till flera muskelgrupper och förbättrar flexibiliteten. Badar du ofta? Jag försöker gå minst 2 gånger i veckan. Det hjälper mig att rensa tankarna. Har du en specifik rutin för dina träningspass? Ja, jag brukar ägna ett par dagar åt konditionsträning och ett par till styrketräning. Jag använder även yoga för flexibilitet. Yoga låter nyttigt. Jag har hört att det kan förbättra övergripande styrka och balans. Hur länge har du tränat? Jag har utövat yoga i ungefär 2 år nu. Det har hjälpt mig med avslappning och mindfulness också. Det är underbart. Jag borde överväga att lägga till yoga i min rutin. Vilken stil föredrar du? Jag tycker om hatha yoga. Det är skonsamt och fokuserar på grundläggande ställningar, vilket är perfekt för nybörjare. Hatha låter tillgängligt. Jag kanske ger det ett försök. Går du på lektioner eller tränar du hemma? Jag gör en blandning av båda. Klasser ger vägledning, men genom att träna hemma kan jag fokusera på mitt tempo. Det är en bra balans. Jag gör ofta träningsvideor hemma. De är bekväma och sparar tid. Exakt. Det finns så många online-resurser tillgängliga nu. Det gör det lättare att hitta träningspass som passar din stil. Sann. Jag har velat testa högintensiv intervallträning, HIIT. Har du någonsin gjort det? Ja, jag älskar HIIT. Det är tidseffektivt och får upp din puls snabbt. Det är bra för att bränna kalorier. Det låter tilltalande. Hur länge brukar HIIT-sessioner vara? De sträcker sig vanligtvis från 20 till 30 minuter. Intensiteten gör att den känns kortare och du kan anpassa övningarna efter din konditionsnivå. Jag gillar ljudet av det. Jag måste hitta en bra HIIT-rutin att följa. Har du några rekommendationer? Det finns många bra HIIT-träningar tillgängliga online. Jag föreslår att du börjar med nybörjarvänliga rutiner för att göra det lättare. Det är en bra idé. Jag ska leta efter några HIIT-träningar för nybörjare. Följer du dina framsteg? Ja, jag för en träningsdagbok. Det hjälper mig att hålla motivationen uppe och se mina förbättringar över tid. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Jag borde börja spåra mina träningspass också. Det skulle hjälpa mig att hålla mig ansvarig. Definitivt. Det kan vara uppmuntrande att se tillbaka och se hur långt du har kommit. Dessutom kan du sätta upp nya träningsmål. På tal om mål, har du några specifika träningsmål just nu? Jag siktar på att öka min löpdistans. Jag vill delta i ett halvmaraton nästa år. Det är ett spännande mål. Jag har funderat på att träna för en 5K. Det verkar som en hanterbar start. En 5K är ett bra sätt att börja. Det är möjligt och kan motivera dig att utforska längre avstånd senare. Lektion 10. Analysera kommunikationskanaler. Hej Anna, jag har funderat på effektiviteten hos alla våra kommunikationskanaler. Det är viktigt att analysera vilka som fungerar bäst.
Jag håller helt med. Att förstå resultatet för varje kanal kan hjälpa oss att optimera våra strategier framåt. Exakt. Analytics kommer att vägleda våra framtida beslut. Har du märkt några speciella kanaler som sticker ut? Ja, jag har sett att sociala medieplattformar genererar mycket engagemang. De verkar ha bra kontakt med vår publik. Det är intressant. Vilka plattformar tycker du är mest effektiva för oss? Jag tror att Instagram och Facebook är ledande. De tillåter oss att dela bilder och berättelser som resonerar med våra följare. Dessa plattformar är bra för visuellt innehåll. Hur är det med traditionella kanaler som e-post? Tror du att de fortfarande är relevanta? Absolut. E-postmarknadsföring har en stark avkastning på investeringen. Om det görs på rätt sätt kan det nå engagerade målgrupper effektivt. Det är en bra poäng. Vi bör analysera våra öppna frekvenser och klickfrekvenser för att mäta effektiviteten. Har du kollat våra senaste mätvärden? Ja, vår senaste kampanj hade en anständig öppningsfrekvens, men klickfrekvensen kan definitivt förbättras. Vi kanske behöver mer övertygande ämnesrader. Jag håller med. En catchy ämnesrad kan påverka engagemanget avsevärt. Vi borde brainstorma några kreativa idéer för Bra vår nästa idé. kampanj. Dessutom skulle segmentering av vår publik kunna anpassa våra budskap och öka relevansen. Ja, inriktning på specifika grupper kan göra vår kommunikation mer effektiv. Har du funderat på några specifika segment vi bör fokusera på? Vi kan överväga att segmentera efter intressen eller tidigare engagemang. Det skulle hjälpa oss att skräddarsy innehåll som passar varje grupp. Det låter lovande. Vi kan också göra undersökningar för att samla in feedback om vad vår publik vill ha. Enkäter är ett fantastiskt sätt att få insikter direkt från vår publik. Det visar att vi värdesätter deras åsikter också. Exakt. Att engagera sig i vår publik kan bygga lojalitet och förtroende. Vad tycker du om innehållets roll i våra kanaler? Innehållskvalitet är avgörande. Relevant innehåll av hög kvalitet uppmuntrar delning och ökar den organiska räckvidden. Rätt. Vi bör fokusera på att skapa värdefullt innehåll som utbildar eller underhåller vår publik. Vilka typer av innehåll tycker du att vi ska prioritera? Jag föreslår en blandning av utbildningsartiklar, engagerande videor och interaktiva inlägg. Denna sort kan tillgodose olika preferenser. En mångsidig innehållsstrategi låter effektivt. Tycker du att vi också bör överväga influencerpartnerskap? Ja, att samarbeta med influencers kan förstärka vår räckvidd. De kan introducera vårt varumärke för en bredare publik och skapa trovärdighet. Det är en bra strategi. Vi bör identifiera influencers som överensstämmer med våra värderingar och målgrupp. Har du undersökt några Jag potentiella har fört en partners? lista över några influencers i vår nisch. Jag tror att deras publik kommer att resonera bra med vårt varumärke. Perfekt. Vi kan nå ut till dem med ett förslag. Det är spännande att tänka på möjligheterna till tillväxt. Verkligen. Genom att utnyttja analys och effektiva kommunikationskanaler kan vi förbättra vår räckvidd och vårt engagemang avsevärt. Lektion 11. Helgplaner och aktiviteter. Hej Anna, jag har pratat med några kompisar om våra helgplaner. Det låter som att det kommer bli jättebra. Det låter spännande. Vad har du planerat? Vi funderar på att åka till parken för en picknick. Jag tar med lite frisbees och lite snacks. En picknick i parken är en underbar idé. Vilka snacks funderar du på? Jag planerar att packa lite smörgåsar, frukt och kanske lite chips. Enkelt men gott. Perfekt. De är alltid publiken. Tror du att du kommer att spela några spel förutom frisbe?
Ja, vi kanske spelar volleyboll också. Det är roligt att få alla att delta i fysiska aktiviteter. Volleyboll låter som en viskning. Det kan vara ett riktigt träningspass samtidigt som det är roligt. Spelar du ofta? Inte så ofta som jag skulle vilja, men jag försöker vara med när mina vänner organiserar ett spel. Hur är det med dig? Jag spelar ibland, men jag gillar verkligen badminton också. Det är bra för smidighet och reflexer. Badminton är väldigt roligt. Det kräver snabba rörelser. Spelar du singel eller dubbel? Jag brukar spela dubbel. Det lägger till ett socialt element, och du kan lita på din partner för stöd. Det är en bra poäng. Lagarbete gör det roligare. Har du en favoritpartner att leka med? Ja, min vän Lisa och jag har bra kemi på banan. Vi kommunicerar bra under matcher. Det är viktigt. Bra kommunikation kan göra stor skillnad inom lagidrott. Har du deltagit i några turneringar? Vi deltog i en lokal turnering förra sommaren. Det var tävlingsinriktat, men vi hade väldigt roligt. Det är imponerande. Hur placerade du dig? Vi tog oss till semifinal, vilket var bättre än vi förväntat oss. Det var en stor upplevelse överlag. Jag skulle gärna vara med i en turnering någon gång. Det måste vara spännande att tävla mot andra. Det är det definitivt. Energin och spänningen smittar av sig. Dessutom träffar du nya människor som delar dina intressen. Att nätverka genom sport är ett bra sätt att få nya vänner. Finns det några andra aktiviteter du gillar utomhus? Jag älskar att vandra också. Att utforska naturen och vara aktiv är uppfriskande. Vandrar du ofta? Jag försöker gå på vandring några gånger i månaden. Det finns några vackra stigar i närheten. Har du någon favoritvandringsplats? Ja, det finns en stig i bergen som erbjuder fantastisk utsikt. Det är lite utmanande, men landskapet gör det värt besväret. Det låter fantastiskt. Jag älskar en bra utsikt efter en vandring. Brukar du gå med vänner eller Jag föredrar solo? att gå med vänner. Det är mer motiverande och vi kan dela upplevelsen tillsammans. Jag håller med. Att dela stunder med vänner gör det mer minnesvärda. Planerar du några vandringar snart? Ja, jag planerar att åka nästa helg om det är fint väder. Jag kanske bjuder in några vänner att gå med. Det är en bra idé. Jag vill gärna vara med om du har plats. Det skulle vara kul att utforska tillsammans. Absolut. Ju fler, desto roligare. Det är alltid trevligt att ha en grupp att njuta av utomhus med. Jag tar med lite snacks till vandringen också. Det är viktigt att hålla sig pigg. Definitivt. Snacks är avgörande för att hålla vår energi uppe under vandring. Jag kan inte vänta på äventyret. Lektion 12. Skapa en läshörna. Hej Anna, jag har funderat på att skapa en mysig läshörna hemma. Det låter som en underbar idé. Ett dedikerat utrymme för läsning kan verkligen förbättra upplevelsen. Exakt. Jag vill att det ska vara ett bekvämt område där jag kan koppla av och njuta av mina böcker. Har du några tips för att sätta upp en? Säkert. Välj först en tyst hörna i ditt hem som får bra naturligt ljus. Det gör läsningen mycket roligare. Det är ett bra förslag. Naturligt ljus kan skapa en varm atmosfär. Hur är det med möbler? En bekväm stol eller en liten loveseat skulle vara perfekt. Att lägga till mjuka kuddar kan också göra det mer inbjudande. Jag älskar idén med kuddar. De kan lägga till lite färg och få utrymmet att kännas mysigt. Ska jag inkludera ett litet bord också? Ett sidobord är viktigt. Det ger en plats för dina böcker, en kopp te eller till och med en liten lampa för extra ljus.
En lampa är en bra idé. Jag kommer ofta på mig själv med att läsa på kvällen. Tycker du att jag ska ha med några hyllor? Absolut. Hyllor kan visa upp dina favoritböcker och dekorationer. De hjälper också till att hålla allt organiserat. Det låter perfekt. Jag skulle gärna visa min samling. Vilka andra element kan jag lägga till för att göra det mysigare? Du kan ta med en filt för de kyliga kvällarna. En liten matta kan också ge värme och komfort under fötterna. En filt är en fin touch. Det gör att utrymmet känns mer inbjudande. Hur är det med dekorationer? Överväg att lägga till växter eller konstverk för att anpassa din vrå. Grönska kan ge liv till utrymmet och konst kan inspirera dig. Jag älskar växter. De förskönar inte bara utrymmet utan förbättrar också luftkvaliteten. Har du några favoritväxter för Jag rekommenderar inomhusutrymmen? sukulenter eller ormväxter. De är lite underhållsfria och trivs inomhus. Dessutom ser de snygga De ut. låter perfekt. Jag är inte bäst på att hålla växter vid liv, så alternativ med lågt underhåll är idealiska för mig. Jag förstår fullständigt. Ett annat bra tillägg kan vara en liten bokhylla eller ett tidningsställ för att hålla allt snyggt. Det är en smart idé. Det hjälper till att hålla ordning på området och gör det lätt att hitta det jag vill läsa. Exakt. Och glöm inte att lägga till personlig touch, som inramade foton eller minnen som inspirerar dig. Jag kommer definitivt att ta med några personliga saker. Det är viktigt att vrån känns som en reflektion av mig. Ja, den kopplingen gör utrymmet ännu roligare. Har du några specifika böcker du planerar att läsa i din vrå? Jag har några romaner på rad, tillsammans med en del facklitteratur om ämnen som psykologi och filosofi. De låter spännande. En blandning av genrer kan hålla ditt läsliv spännande. Planerar du att sätta upp ett läsmål för dig själv? Jag har tänkt på det. Att sikta på att läsa en bok i månaden skulle kanske vara en bra början. Hur är det med dig? Jag brukar sätta som mål att läsa minst 2 böcker i månaden. Det hjälper mig att hålla fokus och upptäcka nya författare. 2 böcker låter ambitiöst, men jag gillar utmaningen. Jag kanske försöker öka mitt mål när jag blir mer bekväm. Det är andan. Att ha en mysig läshörn kommer definitivt att motivera dig att spendera mer tid med dina böcker. Lektion 13. Utforska fallen. Hej Anna, har du någonsin varit i Niagarafallen? Jag har hört så mycket om det, särskilt Canadian Horseshoe Falls. Ja, jag besökte förra sommaren. Canadian Horseshoe Falls är verkligen bredare och mer imponerande än American Falls. Utsikten är hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Vad gillade du mest med ditt besök? Fallens kraft är häpnadsväckande. När du står där kan du känna dimman i ansiktet, och ljudet är dånande. Det låter spännande. Jag har sett bilder, men att uppleva det personligen måste vara en helt annan nivå. Absolut. Vattnets färger är också fascinerande, speciellt när solljuset träffade precis rätt. Tog du några båtturer när du var där? Ja, jag tog den berömda Maid, Optimisttunen. Det tar dig rätt nära fallen. De ger ponchos för att hålla dig torr, men du blir fortfarande lite blöt. Det låter som väldigt roligt. Jag har hört att utsikten från båten är otrolig. Kunde du ta några bra bilder? Jag fick några bra bilder. Men att fånga fallen i all ära är utmanande. Dimman kan skymma sikten ibland. Jag kan se hur det skulle vara knepigt. Besökte du utsiktsdäcken också? Ja, däcken ger fantastisk panoramautsikt. Du kan verkligen uppskatta omfattningen av fallen där uppe.
Jag skulle älska att uppleva både närbilden och de avlägsna vyerna. Vad finns det mer att göra runt Niagara Falls? Det finns flera attraktioner i närheten, som botaniska trädgårdar och vandringsleder. Du kan också besöka Niagara Parks Butterfly-konservatori. Det låter härligt. Jag älskar fjärilar. Hur var uterummet? Det var magiskt. Du går genom en tropisk miljö fylld av vackra fjärilar i alla färger. Det är som att kliva in i en annan värld. Jag kan tänka mig. Lärde du dig något intressant när du var där? Ja, jag lärde mig om fjärilarnas livscykel och hur viktiga de är för vårt ekosystem. Det var både lärorikt och roligt. Det är underbart. Det är fantastiskt att kombinera roligt med lärande. Provade du någon lokal mat när du var i Niagara? Definitivt. Jag provade de berömda Beaver Tails, som är läckra stekta bakverk. De kommer med olika pålägg, och jag rekommenderar dem starkt. Jag har hört talas om dem. De låter läckra. Jag måste se till att prova dem när jag går. Hittade du några bra restauranger? Ja, det finns många alternativ. Jag njöt av en trevlig middag med utsikt över fallen. Utsikten under middagen var lika fantastisk som maten. Att äta middag med utsikt låter perfekt. Jag blir mer sugen på att besöka. Hur tog du dig runt när du var där? Området är ganska gångbart, men det finns även vagnar och bussar som gör det enkelt att utforska vidare. Det är bekvämt. Jag uppskattar platser som är lätta att navigera. Har du några tips till någon som är på besök för första gången? Jag skulle föreslå att gå tidigt på morgonen för att undvika trängsel och kolla vädret innan din resa. Fallen är fantastiska under alla årstider. Bra råd. Jag ska ha det i åtanke. Jag kan inte vänta med att uppleva skönheten i Niagarafallen själv. Du kommer att älska det. Det är en av de platser som stannar kvar med dig långt efter att du lämnat. Lektion 14. Vulkanernas underverk. Hej Anna, jag har läst om vulkaner på sistone, och det är fascinerande hur de fortfarande kan få ett utbrott ibland med spektakulära explosioner av lava. Det är sant. Vulkaner är otroligt kraftfulla naturfenomen. Har du stött på några specifika vulkaner i din läsning? Ja, jag lärde mig om Mauna Kea på Hawaii. Det är intressant att notera att även om det är en vilande vulkan, är det högsta berget i världen mätt från dess bas på havsbotten. Det är fantastiskt. Jag har alltid tyckt att Mauna Kea var spännande. Dess höjd är imponerande, särskilt eftersom den reser sig så mycket från havet. Exakt. Det är en unik geologisk egenskap. Jag läste också att det är en populär plats för astronomi på grund av dess höga höjd och klara himmel. Observatorierna där utnyttjar höjden för att studera stjärnorna och planeterna. Förhållandena är perfekta för astronomiska observationer. Har du någonsin besökt Mauna Kea eller sett några vulkaner personligen? Jag besökte Hawaii för några år sedan och utforskade några av de vulkaniska landskapen. Att se kratrarna var både respektingivande och ödmjukande. Det måste ha varit en otrolig upplevelse. Vad stack ut för dig mest under ditt besök? Kontrasten mellan den frodiga grönskan och den skarpa vulkaniska stenen var slående. Det är en påminnelse om naturens kraft och skönhet. Jag kan tänka mig. Mångfalden i landskap måste vara fascinerande. Lärde du dig om den lokala kulturen i förhållande till vulkanerna? Ja, den hawaiianska kulturen har en djup koppling till landet och många historier kretsar kring vulkanerna. De har betydande andlig betydelse för lokalbefolkningen. Det är insiktsfullt. Det är viktigt att respektera och förstå de kulturella aspekterna av sådana naturegenskaper. Vad gjorde du mer när du utforskade? Jag vandrade runt i området och fick till och med se några lavarör som bildas av strömmande lava.
Det var som att kliva in i en annan värld. Lavarör låter fascinerande. Jag har hört att de kan skapa fantastiska underjordiska formationer. Kunde du utforska inuti Ja, vi gick in på ett par av dem. Väggarna var släta och glänsande av lavaflödet, och det kändes overkligt att vara inne i en struktur som bildades av gamla utbrott. Det låter som ett äventyr. Kände du någon värme eller såg du några tecken på vulkanisk aktivitet? Även om det inte fanns något aktivt lavaflöde i rören vi besökte kunde man fortfarande känna värmen från jorden. Det var en påminnelse om att vulkanerna fortfarande lever under ytan. Det är en spännande tanke. Det betonar verkligen naturens kraft. Har du lärt dig om andra anmärkningsvärda vulkaner runt om i världen? Ja, Mount St. Helens i Washington är ett annat fascinerande exempel. Dess utbrott 1980 var en av de viktigaste vulkanhändelserna i USAs historia. Jag har läst om det där utbrottet. Det förändrade landskapet drastiskt och fick en bestående inverkan på miljön. Exakt. Återhämtningen av området har varit anmärkningsvärt, vilket visar hur motståndskraftig naturen kan vara. Det är intressant att se hur ekosystemen anpassar sig Naturen efter har sådana verkligen händelser. ett sätt att återhämta sig. Det får mig att uppskatta den känsliga balansen i våra ekosystem ännu mer. Definitivt. Det är en påminnelse om livets sammanlänkning och kraften hos naturkrafter. Tror du att du någonsin skulle vilja vandra en vulkan? Jag skulle så gärna vilja. Det skulle vara en otrolig upplevelse att se de geologiska formationerna och lära sig mer om vulkanisk aktivitet på nära håll. Jag uppmuntrar dig att göra det. Varje vulkan har sin egen historia och skönhet. Det kan vara ett spännande äventyr och en chans att få kontakt med naturen. Lektion 15. Kvällsplaner. Hej Anna, jag är exalterad över våra middagsplaner. Låter bra för mig. Vilken tid ska vi träffas? Vi träffas klockan 19:00 framför restaurangen. Fungerar det för dig? Det fungerar perfekt. Jag har sett fram emot att prova det nya italienska stället. Har du hört något om det? Ja, jag har läst några bra recensioner. Människor raver om sin pasta och atmosfären. Det ska bli en härlig kväll. Jag älskar en bra atmosfär när jag äter ute. Har du en favoritpastarätt du planerar att beställa? Jag funderar på att testa fettuccine Alfredo. Det är en av mina favoriter, speciellt om det är gjort med färska ingredienser. Det låter läckert. Jag kanske går för spaghetti carbonara. Jag har hört att de gör det exceptionellt bra. Carbonara är en klassiker. Det är alltid en hit. Har du någonsin testat att göra den hemma? Jag försökte det en gång, men det blev inte så krämigt som jag ville. Jag tror att jag behöver mer träning i köket. Matlagning kan vara knepigt, särskilt med såser. Jag rekommenderar att du använder ingredienser av hög kvalitet. De gör en betydande skillnad. Det är en bra poäng. Färska ägg och god ost kan lyfta rätten. Tycker du om att laga mat ofta? Det gör jag. Det är terapeutiskt för mig. Jag älskar att experimentera med nya recept och smaker. Jag tycker om Hur det, är det med men dig? jag brukar hålla mig till enklare rätter. Jag är mer av en bagare än en kock. Jag tycker att bakning är Bakning avkopplande. är en vetenskap. Vad gillar du att baka? Jag bakar ofta kakor och kakor. Det är något tillfredsställande med att ha en varm sats från ugnen. Jag håller med. Nybakade kakor är svåra att motstå. Har du något favoritkakorecept? Ja, mitt recept på chokladkakor är en hit bland vänner och familj. Det är segt och laddat med choklad. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna prova dem någon dag. Vi kanske kan ha en bakningsstund tillsammans. Det skulle vara kul. Vi kunde dela med oss av tips och prova olika smaker.
Vilka andra desserter tycker du om att göra? Jag gillar också att göra frukttårtor. De är färgglada och uppfriskande, särskilt på sommaren. Frukttårtor är vackra. Kombinationen av bakverk och färsk frukt är förtjusande. Använder du ett speciellt recept? Jag har ett recept på skorpan och vaniljsåsfyllningen. Det är enkelt men imponerar alltid. Jag skulle älska att lära mig att göra sådana tårtor. Bakning är ett bra sätt att dela kärlek och kreativitet. Absolut. Det är ett underbart sätt att föra människor samman. På tal om det, planerar du att ta med något till vår middag? Jag tänkte ta med en flaska vin att dela på. Har du någon preferens? Ett gott rött vin skulle komplettera pastan perfekt. Jag uppskattar din omtänksamhet. Jag hämtar en flaska på vägen. Det borde göra vår middag ännu trevligare. Jag ser fram emot det. Det kommer att vara ett bra sätt att varva ner efter en hektisk vecka. Lektion 16. Omhuldade minnen. Hej Anna, jag tittade nyligen igenom några gamla fotoalbum och det väckte så många minnen av nära och kära. Det låter verkligen speciellt. Foton kan fånga ögonblick som vi värnar om för alltid. Har du en favoritbild? Ja, det är en i min familj på stranden för några somrar sedan. Vi skrattade alla och hade det bra. Det ger mig ett leende. Jag kan tänka mig. Stranddagar är alltid fyllda med glädje. Tar du ofta bilder under familjesammankomster? Absolut. Jag försöker fånga uppriktiga ögonblick, eftersom de ofta visar den sanna essensen av vår tid tillsammans. Hur Jag är det älskar med att dig? fotografera vid firande, särskilt födelsedagar och högtider. Det är trevligt att se tillbaka och se hur alla har förändrats genom åren. Det är sant. Det är fascinerande att se hur barn växer upp och hur familjedynamiken utvecklas. Har du en specifik tradition du gillar att fotografera? Ja, under våra släktträffar tar vi alltid ett gruppfoto. Det är en tradition som började för flera år sedan, och det är roligt att se hur vår familj har expanderat. Det är en underbar tradition. Gruppbilder kan verkligen visa upp bandet mellan familjemedlemmar. Ramar du in någon av bilderna? Ja, jag har några inramade och utställda i mitt vardagsrum. De ger värme till utrymmet och sätter igång samtal med gäster. Det är en bra idé. Att omge oss med minnen kan skapa en tröstande atmosfär. Tror du att du ska starta ett nytt fotoprojekt? Jag har funderat på ett projekt där jag dokumenterar små ögonblick i det dagliga livet, som matlagning eller trädgårdsarbete. Det skulle vara trevligt att uppskatta det vanliga. Det låter som ett fantastiskt projekt. Att fånga vardagliga ögonblick kan avslöja skönhet som ofta går obemärkt förbi. Vad inspirerade Jag dig insåg att att livet starta går detta? snabbt och jag vill värna om även de enkla sakerna. Det är ett sätt att sakta ner och reflektera. Jag förstår helt den känslan. Ibland fokuserar vi för mycket på stora evenemang och förbiser de små glädjeämnena. Exakt. Varje dag erbjuder något unikt om vi tar oss tid att lägga märke till det. Jag tror att det kan vara en givande upplevelse. Jag håller med. Har du funderat på att dela ditt projekt på sociala medier? Ja, kanske. Att dela kan inspirera andra att också uppskatta deras dagliga stunder. Dessutom förbinder det mig med en större gemenskap. Det är ett bra sätt att umgås med andra. Det är underbart hur fotografering kan skapa kontakter och främja kreativitet. Absolut. Jag älskar att se hur olika människor fångar deras liv. Varje perspektiv lägger till ett nytt lager till vår förståelse av världen. Har du någonsin deltagit i fotoutmaningar eller tävlingar? Jag har. De är ett roligt sätt att tänja på dina kreativa gränser och prova nya tekniker.
Det är spännande att se hur andra tolkar samma tema. Det låter spännande. Jag skulle gärna testa en sådan utmaning. Det kan hjälpa mig att förbättra mina kunskaper och få nya idéer. Definitivt. Det är ett bra sätt att lära sig. Dessutom kan det vara oerhört värdefullt att få feedback från andra. Jag måste leta efter några kommande utmaningar. Har du några rekommendationer på resurser för att förbättra fotograferingsfärdigheter? Det finns många onlinekurser och handledningar. Webbplatser som Skillshare och YouTube erbjuder en mängd kunskap för alla kompetensnivåer. Det låter som utmärkta resurser. Jag ska kolla upp dem. Jag är exalterad över möjligheten att förbättra min fotografering. Jag kan inte vänta på att se dina framsteg. Kom ihåg att det viktigaste är att njuta av processen och ha kul att fånga ögonblick. Lektion 17. Eftermiddagsplaner. Hej Anna, det är en härlig eftermiddag. Vad håller du på med? Hej John. Jag hämtar min syster från tågstationen. Hon är på besök i helgen. Hur är det med dig? Det låter trevligt. Jag har precis avslutat lite arbete och sedan planerar jag att gå en promenad i parken. Det är en perfekt dag En för promenad låter uppfriskande. Har du en favoritrutt du gillar att ta i parken? Ja, det finns en härlig stig som går runt sjön. Utsikten är fantastisk, speciellt med alla träd som blommar just nu. Det måste vara vackert. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Det är så lugnande. Planerar du att ta några bilder under din promenad? Definitivt. Jag har alltid med mig min kamera. Jag vill fånga blommornas livfulla färger och reflektionerna på vattnet. Det låter som en bra idé. Naturfotografering kan vara så givande. Arbetar du med några specifika fotoprojekt? Inte för tillfället, men jag funderar på att starta ett projekt fokuserat på årstidernas föränderliga. Jag vill dokumentera hur parken förvandlas under hela året. Det är ett fantastiskt koncept. Att fånga säsongsmässiga förändringar kan verkligen lyfta fram naturens skönhet och mångfald. Exakt. Det skulle vara intressant att se kontrasten mellan sommar och vinter. Gillar du utomhusaktiviteter också? Ja, jag älskar att vandra och utforska nya stigar. Det är något spännande med att vara ute i naturen och upptäcka nya platser. Vandring är ett fantastiskt sätt att hålla sig aktiv och få kontakt med miljön. Har du någon favoritvandringsplats? Det finns en vacker stig i de närliggande bergen som leder till ett fantastiskt vattenfall. Det är lite utmanande, men utsikten är värt det. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna vandra dit med dig någon gång. Vattenfall ger alltid fantastiska fotomöjligheter också. Absolut. Och ljudet av vattnet är så lugnande. Det är också en perfekt plats för en picknick. En picknick vid vattenfallet skulle vara härligt. Vi kunde ta med lite snacks och njuta av landskapet. Vad skulle du packa för en picknick? Jag skulle förmodligen ta med mig några smörgåsar, färsk frukt och kanske några kakor. Enkelt men ändå läckert. Det låter som ett bra uppslag. Jag skulle lägga till lite ost och kex till mixen. Har du någon favoritost? Jag älskar brie. Den är krämig och passar bra med frukt. Hur är det med dig? Jag är ett fan av skarp cheddar. Det ger en fin kick till alla mellanmål. Vi skulle kunna skapa en härlig ostbricka till vår picknick. Det låter perfekt. Vi borde planera en picknick snart. Det skulle vara ett trevligt sätt att tillbringa tid tillsammans utomhus. Jag håller med. Låt oss hålla ett öga på vädret och hitta en helg som fungerar för oss båda. Definitivt. Jag ser fram emot det. Det kommer att vara ett roligt sätt att koppla av och njuta av naturen tillsammans. Det kommer att bli. Och vem vet, kanske kommer vi till och med att upptäcka lite vilda djur när vi är där. Det skulle vara spännande.
Jag älskar att titta på fåglar och andra djur i deras naturliga miljö. Det bidrar till äventyret.